När jag fick hem Siri och började bekanta mig med hundmat förvånades jag över bristen på transparens och kvalitet. Vad innehåller den egentligen? Var kommer råvarorna ifrån? Och hur påverkar det min hund? Jag ville känna mig trygg med mitt val, men det visade sig svårare än jag trott. Jag lärde mig också att husdjur idag står för runt 25% av all köttkonsumtion. 25%! Våra hundar och vår planet förtjänar bättre. Med vetenskap som grund bestämde vi oss därför för att ta saken i egna händer och skapade hundmat med protein från insekter. En högkvalitativ och resurssnål proteinkälla. Tack vare det här får våra hundar i sig näringsrik mat och högkvalitativ protein. Och vår planet tar mindre skada. Nike är med i hundmatsrevolutionen och Otto är med. Kärleken till hundar och vår planet är vår drivkraft. Vi hoppas att du också vill vara med. Tillsammans kan vi göra skillnad. Tillsammans är vi Petgood. The Do Good Pet Food.